Guldet har gjort många besvikna i år trots inflation och skakiga börser. Har den gyllene råvaran kanske inte levererat lika mycket som många hoppas? Vi har med oss Erik Strand, vår guldnestor, för att prata om det här. Till att börja med, håller du med om grundpremissen att guld har varit en dålig investering i år? Nej, det gör jag inte. För vi har ju en fond till exempel, vår Precious Green Fund, som har guldexponering och det har gett oss bidrag med 12% av den andelen. Så att guld har varit bra. För vi som svenskar får ju avkastningen i kronor, så att det har varit en bra investering och mer än inflationen. Det vi ser i grafen nu mest du snackar är guldpriset fast i svenska kronor. En dollargraf hade varit lite dystrare förstås. Men vi... Ja, man kan titta på olika valutor, men man ska se guld som konstanten och sen rör sig valutorna lite olika mot varandra och det gör olika procentuella grafer. Tittar man på dollarn långsiktigt sen 2000 så är den ner över 80% mot guld, så att kortsiktigt rör sig valutorna och gulden är konstanten. Vi brukar prata om silver också när du är här och vi har din absoluta favoritgraf som är värd att förklara lite grann. Det här är COMEX, va? Råvarubörsen vi tittar på i mitten. Detta är den stora amerikanska råvarubörsen och där händer väldigt mycket. Och det är ett unikt tillfälle nu när de storbankerna har slutat att gå kort. De har väldigt ofta gått kort guld och silver här då. Nu är de inte det. De blå staplarna är väldigt låga eller nästan finns knappt på kartan. Och tittar man på priset som är i den övre delen så brukar det vara stora uppgångar efter när de blå staplarna är små. Det brukar vara farligt att gå in i marknaden när de blå staplarna är stora. Så att, det ser väldigt bra ut på den, för en uppgång i silver. Så att netto, de korta positionerna är helt enkelt avskalade nu och då ser det ut som ett gynnsamt läge. Ja, vad man har fått är att det har alltid varit farligt och svårt när storbankerna har varit korta. Mm. För de har kunnat styra något av marknaden. Medan nu är det retail som har sålt sina långa på COMEX och gått i kort. Och det brukar vara raketbränsle när väl växlar upp och vänder upp. Så att, väldigt intressant läge på COMEX. Ska man köpa guld och eller silver om man är orolig för en skakig börs, vilket vi har sett i år? Ja, alltså det är en del av en portfölj som har en låg korrelation, samvariation med andra tillgångsslag. Så det är egentligen någonting man ska ha hela tiden och ingenting man kanske bara ska addera där det känns oroligt. Vi tror ju att okej, räntorna kommer höjas och det kommer börja knaka ordentligt i systemet. Och en dag så kommer man att vända, börja sänka räntorna, trycka mer pengar. Och då kommer både guld, silver men också aktier att lyfta upp igen. Vi har en bild på Feds balansräkning. Den har faktiskt minskat lite grann i den här initiala åtstramningen som vi har sett. Jag inledde med att säga att guldet har gått dåligt. Man trodde att kanske att den här stora balansräkningen på något sätt skulle bli raketbränsle för guldet. Vi har pratat om det ett tag. Ja, man kan säga så här att guldmarknaden ser ju sina priser framåt i tiden. Och just nu får man ju prisa in att de ska dra ner på sin balansräkning. Och det ser vi ju i den här grafen att de har börjat dra ner på den. Problemet är ju bara att de här andra stora räddningarna vi ser i grafen, efteråt så har man dratt ner på den och sen ganska snabbt ändå vänt tillbaka att trycka mer pengar eller förstora sina balansräkningar. Och det är väl det momentet vi väntar på nu. Ska den här grafen verkligen komma ner på riktigt som man vill säga eller kommer man återigen behöva rädda systemet? Och då sticker priserna när marknaden känner det där. Intressant. Så du utesluter inte att man verkligen får lägga i backen alltså och så blåsa ut, sätta på printen igen helt enkelt? Ja, för att centralbankerna, problemet med centralbankerna är ju att de oftast alltid går för långt. Man höjer för länge eller man sänker för länge. Och det gör de för att de måste få någon form av besked att nu är det stopp. Skulle de börja sänka för tidigt, ja då kan någon säga att varför gjorde ni det och så vidare. De vill inte ha den situationen utan de kommer tyvärr köra för långt. Några kommer bli lidande. Vi ser mycket spänningar i länder som är dollarskulder. Kostnaden då, även för USA på sina stora skulder stiger kraftigt nu med de här skuldnivån och räntenivån blir ju summan av kostnaden och det belastar alla länder och särskilt de svagare länderna. Och snart, vi såg det i England, så får du mer och mer problem med detta och då tvingas centralbankerna att backa. Vi ska gå från guld till gröna skogar, eller rättare sagt gröna metaller. Här ser vi en lista med olika råvaror som behövs i den gröna omställningen kan man väl säga. Precis, metaller är ju verkligen, vi är en tredje metallålder nu, alltså där den gröna omställningen, elektrifieringen, där många ämnen behövs för att göra batterier eller bilar eller allting som behövs, solceller, vindkraft, allt behöver metaller. Och då ser man att med dagens utvinning så räcker det inte till. Vi har ett antal som
börjar få stora brister. Och det kommer få stora effekter, och samtidigt så vill vi då börja utvinna mer lokalt i Europa, alltså inte vara beroende av tidigare Ryssland, beroende av kanske Kina, man känner osäkerhet. Detta kommer driva priser, både brist utifrån efterfrågan och produktion från den här megatrenden med en grön omställning till en grön värld, och samtidigt då att vilja producera nära. Så det här kommer ju driva priserna på de här metallerna. Prickarna i grafen indikerade graden av brist helt enkelt på råvarorna. Precis, så att det är också då en viktig faktor. Sen kan man säga att kanske inte den med mest brist som är absolut viktigast, för det kanske finns att någonstans hitta detta. Några som kanske ändå har brist, men där det är väldigt svårt att hitta det, där kan det bli ännu mer kritiskt. Mm. Och det här, du angriper det här genom att investera i gruvbolagen som tar fram de här råvarorna helt enkelt. Ja, vi ser ju framför oss att de kommer få en ganska bra miljö med högre råvarupriser. Svårt att öka utbudet, det tar 10 år att starta en ny gruvdrift. Så att det är väldigt svårt för att plötsligt öka driften väldigt mycket. Så att, det gynnar ju de som är i marknaden, som är igång. Och branschen i sig har ju minskat sin skuldnivå i den här bolagssektorn, så den är ju väldigt intressant utifrån det sättet. Om man är orolig för en lågkonjunktur, många av de här bolagen, gruvbolag kallas ibland för sencykliska. Kan det vara så att trots att råvarorna finns där, trots att trenden är långsiktig och viktig, att man ändå tar ett steg tillbaka när ekonomin vänder ner, om ekonomin nu vänder ner? Ja, det gör man, tillåter ekonomin att vända ner, och det är väl det som är svårt, för att vi har liksom ingen riktigt bra väg ut att tillåta det idag, att ta den där hårda smällen, utan vi ser det som väldigt osannolikt att man ska göra det och att vi skulle få en total nedgång, utan vi tror på att det kommer en dag. När man höjt färdigt så kommer sänkta räntor och nya skulder och nya pengar in i systemet, och det kommer driva både guld, silver, de här metallerna som behövs för elektrifiering, men också aktiemarknaden. Och förhoppningsvis också en hållbar omställning. Stort tack för att du kom hit, Erik. Tack.